Hejsan! Det är typ tredje gången jag påbörjar den här videon för jag blir avbruten hela tiden av folk och hundar och allt möjligt. I alla fall, jag tänkte inte spela in ett nämlingssäng utan jag tänkte bara göra så här liten kort uppdateringsvlogg kanske. Alltså inte en uppdatering om uppdateringarna på Star Stable utan en uppdatering om vad som händer i mitt liv. Och jag är inne och levlar Courtneys ponny, eller Nemo. Jag tror de flesta känner henne som Nemo i spelet. I alla fall. Jag tänkte jag ska levla den här till level 15 idag i alla fall. Och sen måste jag gå och lägga mig. Jag kan inte vara uppe hela natten. Så här är det. Jag har varit sjukskriven sedan 2015. För det var då min PPP bröt ut ordentligt. Eller den bröt ut 2014. Men då visste jag liksom inte riktigt vad det var. Jag fick ingen diagnos förrän 2015 tror jag. Alltså det är lite rörigt så här, dagar och datum och år. Alltså allting bara flyter ihop för jag har varit bara hemma så länge. I alla fall. Jag blev sjukskriven 2015 så jag har inte jobbat sedan 2015. Och anledningen till det är att jag har PPP. Och om ni inte vet vad det är så får ni faktiskt googla. Googla inte bilder om ni är känsliga för sår och sådär. Men jag känner att jag kan inte sitta och förklara det varenda gång jag nämner det i en video. I alla fall. Nu eftersom jag inte har jobbat på jättelänge så alltså, ja, i början så var det ju rätt nice att bara vara hemma och ledig och ledig. Alltså jag var ju ledig på grund av att jag inte kunde jobba för att jag hade sådana problem med mina händer och fötter. Men i alla fall. Efter ett tag så blir det faktiskt väldigt långtråkigt. Man blir väldigt isolerad eftersom man bara är hemma och inte träffar så mycket folk och sådär. För alltså, det hade ju varit en sak om jag hade varit alltså ledig för att jag själv hade valt det. Men det har jag inte varit. Jag har ju varit ledig för att jag har varit för sjuk för att jobba liksom. Så jag har inte orkat göra så jättemycket annat heller. Alltså visst, jag är i stallet och sådär. Men det är liksom en annan sak. Det är en sak att åka iväg och vara i stallet. Och det är en annan sak att liksom binda upp sig för att jobba. Ja men 8, 9, 10 timmar om dagen, liksom, där man måste göra det verkligen varenda dag. Men nu på senaste tiden så har min PPP lugnat sig. Alltså den här sjukdomen kommer och går eller så, så att det kan vara jätteilla i 2 år och sen så kan man vara helt bra i 2 år och så kan det komma tillbaka, alltså till exempel man, ja, då vet ni lite hur det funkar i alla fall. Och nu har sjukdomen lagt sig lite, så det är inte riktigt så himla illa. Så nu har jag känt att jag skulle nog faktiskt kunna jobba. Och då vill jag jobba med någonting som jag liksom kan, att jag vet att jag klarar av. och ja, alltså liksom mjukstarta lite eftersom jag ändå har varit hemma bara i 2 år. Alltså verkligen bara varit hemma. ja, alltså förutom att vara i stallet och typ åka och handla mat och sånt, men alltså ni förstår. Så jag ska vinna mig på Arbetsförmedlingen igen. Och jag tänkte att då kanske jag kan hitta något jobb därifrån liksom och så här. Alltså kanske något semestervikariat eller så att jag hoppar in och jobbar medan någon som är ordinarie personal har semester över sommaren till exempel. Och jag skrev in mig där och så fick jag ett mejl. Eller ett brev, ett utskrivet mejl. Jag vet inte varför de inte bara skickade mejlet till mig, men de skickade som ett brev i alla fall. Och då stod det så här, ett jobb finns att söka som vi tror att du kan passa dig. Vi tror att det här jobbet kan passa dig. Du kan söka det. Typ. Jag bara, okay. Och det var ett städjobb för kommunen liksom. Och det var mest kontorsstäd och så här. Så jag bara, men det här klarar jag ändå. Alltså det här vet jag hur man gör. För alltså jag gillar städjobb. Det är det jag jobbat med mest. Jag gick ju faktiskt jag gick hotell och restaurang på gymnasiet. Men jag kände att jag vill inte jobba i ett storkök. Jag trivs faktiskt inte med det. Alltså jag tycker det är kul att laga mat och så, men inte i storkök. Alltså det är så jag känner just nu i alla fall. Och jag tror inte att mina händer och fötter skulle klara det eftersom det är väldigt mycket vatten. Alltså det är inom städ också, men då kan man ändå ha gummihandskar och så. Alltså det är på ett annat sätt. Och det är väldigt mycket stående. Alltså man står ju upp från att man kommer till jobbet till att man åker hem typ om man står i ett kök. Alltså jobbar man med städ så går man ändå runt. Alltså det blir liksom inte riktigt samma tryck på fötterna och jag tror inte mina fötter skulle klara att stå stilla så länge. Så att, ja, jag hade i alla fall sagt till dem att jag mest ville jobba inom städ. Alltså de på Arbetsförmedlingen. Och så fick jag det här brevet och jag bara, oj, ska jag söka det här jobbet? Och sen så kände jag att jo men det kan jag göra. Jag söker det här jobbet.
Och så ringde jag till personer då, för det stod en mejladress och så var det ett telefonnummer. Och jag satt och funderade lite, ska jag skicka in mitt CV till den här mejlen eller ska jag ringa? Så kände jag att jag ringer först och sen så säger han att jag ska skicka in ett CV via mejl istället. Så jag gör det, men jag testar att ringa. Och jag ringde och han sa liksom att ja, men vi har väl redan tillsatt alla så här. För det var först och främst ett semestervikariat som de sökte folk till då. Och jag tänkte att jaha, så sa nej, men vi kommer söka folk till hösten igen när skolorna drar igång. Alltså, jag antar att det var städ på sådana ställen också. Och jag liksom bara, ah, ja, okej. Okay. Och han tog liksom mitt mobilnummer så här, så jag bara, ja, ah, men okej, okay, fine. Och sen typ 20 minuter efter att vi hade lagt på så ringer de från ett annat företag jag hade skrivit in mig och det var alltså inte posten utan det var ett så här företag som delar ut tidningar. Alltså ni vet de här vad heter det? Alltså tidningarna som rör ett specifikt område. Jag kommer inte på vad det heter. Så nyhetstidningar som rör typ den kommunen man bor i liksom. Det var att man skulle dela ut dem och det var på natten och man skulle köra bil för jag hade sagt att jag kan inte cykla och jag kan inte springa i trappor och så här, alltså på grund av mina fötter och leder och så. Men alltså köra runt i en bil och droppa en tidning i en vad heter det, brevlåda. Det kände jag att det skulle jag nog klara av i alla fall. Han ringde upp mig, nej hon var det, det var en tjej, eller en kvinna. Och hon frågade liksom, är du fortfarande intresserad? Har du körkort och har du tillgång till egen bil? För det skulle hon ha. Jag liksom bara, jo, det har jag. Och så förklarade hon lite arbetstiden och så här. Och hon bara, jag ska diskutera lite med hon som är ansvarig för det här området eller distriktet och så. Så skulle hon ringa upp mig lite senare. Och jag bara, aha, okej. Okay. Två jobberbjudanden typ på samma dag. Fast den ena var ju liksom, där trodde jag att det inte skulle bli något eftersom han hade sagt att de skulle söka folk till hösten. Men då tänkte jag, men bra, då kan jag köra på det här istället. Så vi bestämde att jag skulle träffa den här kvinnan som hade ansvar för det området där de sökte folk helt enkelt. Jag skulle träffa henne nästa tisdag. Nu är det tisdag kväll när jag spelar in det här, men det lär nog inte komma upp för kanske på onsdagen. Jag vet inte riktigt hur lång tid det kommer ta, men då vet ni i alla fall vart. Ja, det är tisdagen jag spelar in det här. Och så jag kände liksom att okej, okay, bra, bra, det blir jättebra. Så vi bestämde en tid och så. Sen när vi har lagt på, alltså verkligen precis efter, så ringer den första killen, eller mannen, som jag hade ringt till och pratat med, han som hade sagt att de inte behövde folk just nu. Han ringde upp mig igen och han frågade, ja men kan du komma in hit och prata med oss nästa onsdag? Så det skulle bli dagen efter jag skulle på den första intervjun, eller vad man ska säga. Så jag kände liksom att, ja, okej. För då tänkte jag att de kanske ville, ja, men bara veta lite vad jag hade gjort innan, fast det hade jag redan förklarat för honom i telefon. Så att jag bara, ja, okej, det blir jättebra. Och sen idag så satt jag i bilen. Jag och min man körde min mans pappa, alltså min svärfar helt enkelt, till hans jobb, för han kör lastbil. Och han hade ingen bil för att den var utlånad, så att vi körde honom till hans jobb så att han skulle kunna ta sin lastbil och börja sin arbetsvecka liksom. Och när jag sitter i bilen så sitter vi och pratar om, jag och min man då, nu var på väg hem, så sitter vi och pratar om vad vi ska göra under resten av dagen och så här, för jag hade jätteont i huvudet tidigare idag, så jag var liksom helt zombieaktig och ja. Jag sa liksom att vi får se, eller jag ska se om min huvudvärk släpper, för då ska jag vara med och ha event med klubben. Vi hade en dressyrtävling idag och jag skulle vara med och döma den. Och efter det så ska jag nog bara sätta mig och redigera och så här tänkte jag. Jag tänkte jag skulle redigera lite på Onyx och jag skulle redigera en outfit-video och sen, ja, det var typ det som var mina planer. Och samtidigt som vi sitter och pratar om vad vi ska göra under eftermiddagen och kvällen och vad vi ska laga för middag och så där, så får jag ett sms och tänkte, vad är det här? Jag tänkte att det var något så här, ni vet när man får reklam utskickat till mobilen ibland, om man är registrerad på typ Ellos och sådana så här inredningssidor och så, då kan man få så här, ja, just nu har vi 40 kronor, nej 40% rabatt på lampskärmar typ. Så jag tittade inte på sms först här. Han bara, men vem var det som skickade sms? Och så läste jag det och då var det den här första mannen som hade ringt mig angående det här städjobbet då. Och han frågade, kan du, eller han skrev lite ändrade planer, kan du komma hit redan imorgon klockan 11, alltså på
Jag hickar igen, jag orkar inte. Alltså på onsdagen i morgon då. Alltså det är fortfarande tisdag nu när jag spelar in det här, men ja, på onsdagen. Och jag liksom bara, oj. Ja, och så skrev jag att jo, men absolut, det kan jag göra. Så skrev han, jättebra. Så nu är det liksom bestämt att jag ska dit och prata med dem imorgon. Och jag vet inte riktigt vad det är han vill, eller så. För att jag har ju redan förklarat vad jag har gjort och vart jag har varit och städat innan. För jag känner att jag vill jobba med städ, tror jag, helst. För att jag tycker att det är ett så... Alltså det är ett jobb som passar mig. För att man kan jobba liksom väldigt självständigt. Och jag tycker det är rätt trevligt jobb faktiskt. Alltså det här handlar ju om kontorsstäd, så det är liksom inte ens något, alltså, smutsigt jobb. Alltså jag bryr mig inte så länge jag kan typ tvätta av händerna och typ duscha efteråt, då bryr jag mig inte. Och jag tycker att det är ett väldigt trevligt jobb, för man kan liksom, ja, men göra lite som man själv känner för. Och så, för oftast så får man typ att det här ska göras, så det ska vara klart den här tiden typ. Och sen så kan man lägga upp arbetet själv efter det. Och jag tycker det är bra att bara kunna gå runt och göra det man ska och typ lyssna på musik eller en podd eller en ljudbok under tiden. För att jag känner att just nu så tror inte jag att jag skulle fixa och jobba med massa andra människor. Eftersom jag har varit så borta ifrån omvärlden nästan. Ja, men alltså det är faktiskt så. Jag har varit väldigt isolerad. Jag har typ umgåtts med mina vänner då och då. Och med familjen såklart. Men enda gången jag har träffat människor jag inte känner utöver det är typ när jag har varit och handlat. Och det är väl lite sorgligt egentligen kanske. Alltså jag är ingen så här jättesocial människa så annars heller, men nu har jag varit väldigt isolerad. Så jag vet inte riktigt hur jag ska... Ja, jag vet inte riktigt vad han vill, för jag vill ju inte skriva ett sms bara. Visst, det kan vi göra, men vad vill du? Typ så här, han frågade om jag kunde komma dit och träffas. Så jag vet inte vad det är de vill. Ja, och jag är jättenervös faktiskt på riktigt, för att jag känner att jag har varit borta ifrån arbetslivet så länge. Alltså jag tvivlar inte på att jag kommer klara av och alltså utföra ett arbete, för att det enda sättet för mig att städa på, det är att städa tills det blir rent. Och så det är liksom inget svårt så, men det är det här med att då måste jag ha fasta rutiner igen, alltså en ordentlig dygnsrytm. Nu kan det vara typ bara, nej men jag är lite trött idag, så jag sover hela dagen. Jag har ändå inget som jag måste göra, alltså utöver att sköta om djuren och så, såklart, men ja. Så jag vet inte riktigt, alltså jag är jättenervös. Och ja, nej men jag tänkte vad jag skulle berätta det, för att jag hade ju tänkt att jag skulle sitta och redigera en Altuit-video nu ikväll. Men jag känner att jag måste ta tag i annat helt plötsligt. För att jag spelade in en video med Sasha. Och den var typ en halvtimme lång bara. Så den håller jag på att ladda upp nu. Den lär ju vara uppe när det här kommer upp liksom. Men jag känner att jag har inte ro att sitta och redigera en Altuit-video just nu. Så att jag tänker att jag tar tag i den imorgon när jag kommer hem. Då är det fortfarande onsdag, så det blir fortfarande Outfit-onsdag. Men den kanske kommer upp lite senare, för att ja, jag lär vara så nervös. Sen, jag vet inte om jag kommer kunna sova. Jo, det tror jag nog att jag kommer göra, för jag har haft huvudvärk hela dagen ju, så att jag kommer ju vara helt slut. Men jag måste typ börja leta reda på kläder som inte är typ mjukisbyxor och en tröja med ett bandnamn på, för det är typ det jag har gått runt i. När jag bara är hemma liksom, så känner jag att det spelar ändå ingen roll. Men nu måste jag hitta något som ser så här presentabelt. Alltså, åh, jag vet inte ens vad jag ska, jag vet inte vad jag ska ha på mig, och jag måste typ plocka mina ögonbryn, för nu ser jag på riktigt ut som ett träsktroll, för att ja, en riktig Shrek. För jag har låtit mina ögonbryn växa ut, för att de hade så konstig form sist jag hade plockat dem. Och mina ögonbryn är inte så att de bara ser lite så här buskiga ut, utan det blir, alltså tänk er om ni har sett American Pie-filmerna, han som spelar pappan där, alltså, eller ja, det är väl många som spelar en pappa, men jag tror ni vet vem jag menar. Han har typ så här mörkt hår och så svarta ögonbryn som är jättebuskiga. Det är typ i den stilen mina ögonbryn ser ut nu, så jag måste fixa med det. Och så känner jag att jag borde egentligen inte sitta här och bara babbla om saker som kanske inte alls är intressanta för er. Men jag tänkte jag ville bara berätta det i alla fall, så ni vet hur det ligger till. Och nu ska inte jag sitta och säga när jag får det här jobbet, för det vet jag inte ens. Jag vet inte vad det är han vill prata om eller så alls, eller om de ens vill anställa mig.
Men skulle det vara så att jag får ett jobb, då kommer jag inte sluta med YouTube för det, utan jag kommer fortsätta göra videor och så. Så ja, det var egentligen bara det jag ville säga. Jag ville bara få ur mig hur sjukt nervös jag är, för att jag vet inte hur man är social och trevlig med människor längre. Jag tror att jag har tappat den biten. Ja, men i alla fall, nu vet ni. Ja, och jag får försöka hålla er lite uppdaterade över vad som händer. Men ja, det var bara det jag ville säga. Hoppas ni får en jättebra dag och hej då!